I'm back! Tjena, Jon här och är tillbaka på Youtube med en ny liten video och Youtube igen. Jag säger Youtube igen, inte Youtuben. Okej? Så i alla fall, jag har helt enkelt klippt mig. Ni får gärna kommentera vad ni tycker om det. Men idag så ska vi spela Welcome to, inte Welcome to Snow, men vi ska spela Snow. Och det här spelet är då ett skateboarding-spel. Man kan även köpa hook. I alla fall, det här är ett snowboard/skidspel typ. Och jag tänkte att det passade ganska bra eftersom jag gjorde en skateboarding-video nyss. Och då kan jag göra en liten skidboarding-video. Man kan köra så här free roam, multiplayer och massa skit. Så vi går in i free roam. Okej, okay, så vi har då den här gubben. Och han... ja, jag gillar inte att... Okej, okay, här står han. Fin gubbe där tycker jag. Riktigt jävla snygg. Så vi ska helt enkelt bara köra lite skidor här. Och så kan man liksom göra coola tricks. When you try your best but you don't succeed. What the fuck? What the fuck? Holy shit. Så jag vet att man kan göra så här. Fuck me. Gör inte det. Jag skojar bara. Alltså va? Ah! Jag gillar det så här, ragdollen är jättekonstig. Men jag vill köra framåt. Oh, oh, wow, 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 wow. Right, det där var fan sämst jag sett. Vi kör vidare. Alltså jag tycker jag låter riktigt jävla manligt nu när jag är sjuk. Jag vet inte det. Så här. As nice. Per oh! Jag tycker jag låter riktigt jävla manligt. Okej, nu. Wow. Okej, jag klarar mig. Okej, här, nu ska vi göra till 40 000 backflips. 1, 2, 3, 4. Jag är en partymyra. Flip. Så. Oh my god. Oh my god. Oj, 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 det här var ju alls nice. Och så står det så här publik här. Ej. Det här är det fulaste jag har sett. Sigge har ju en serie liksom. Det sjukaste jag har sett och det läskigaste jag har sett. Men det här är det fula. What the fuck är det här för blick? Roblox-gubbar, det är exakt som Roblox-gubbarna. Ej. Alla har samma ansikte. Oh shit. Tänkte jag att jag kör. Let's fucking do this. Pa. Exposed. Nu jävlar du. Ej, och så baklänges. Och det här är nice, det här är nice. Ej, man kan ju göra såhär grabs och sånt. Såhär hålla i brädan liksom. Bara kör så här liksom. Sen kan man också köra online på det här spelet. Jag tänkte att jag gör det. Okej, okay, så jag tänkte att vi spanar på den här killen. Och så ska vi förstöra för honom. Oh shit. Kan man, oh nej, han dog. Okej, okay, vi ska köra till den här monon kula. Just det, så var det. Kula. What the fuck. Det är bara ett par fötter ju. Okej, okay, vi drar härifrån. Vi drar åt helvete. Kolla nu, look at this shit. Look at my ass. Från ingenting gör jag såhär coolaste volten någonsin. Oh! Någon spanar på mig mitt där. Oh my god. Oh shit. Och ren. Kolla, det alla kör ju så här med varandra. Det här är ju asnice. Kan man snacka in game eller? Hello guys. Guys, are you there? Guys, can you... Alltså va? Det här är ju snabbaste.
What the fuck? Ah! Oh shit. Ah, ja, okej. Okay. Vi kom till något annat ställe här nu helt plötsligt. Ej, han har ju fucking motorskoter. Kolla. Jag vill testa skateboard eller snowboard, kan man göra det? Ej, now we're talking. Det här är ju inte så man kör framåt, eller är det det? På riktigt. Ni som har kört skateboard, är det så här man kör framåt? Det är ju det mesigaste jag har sett. What the fuck? Han kommer med en jävla snöskoter på mig. Nu ska vi göra något coolt trick här. Vi ska hoppa rakt in i liften. Wow! Oh, det är nu. This is my time to shine. Det här är min tid att skina. Wow! Aj! Det laggar ju, men det var ju asnice ju. Wapiripapiripo. Oh! Wapsi. Ej, ej, ej. Vi är på en bilparkering här nu ju. What the peep? Oh, det blir så mycket speed så det är inte sant. Oh my god! Oh my god! Oh shit! Kan vi få ett hopp här? Där borta! Vi kommer ju förlora all fart innan dess. Men ja. Nej, okej, vi har fortfarande farten. Helt jävla sjukt. What? Ey! Slow down, fuck that! Fuck. When you try your best. Kan vi tänka att vi spanar på han? Oh my god, han är inte i luften! Nu spanar jag ju luften på honom. Det är så jäkla svårt att se med glasögonen. Det är riktigt svårt att se. Halfpipe! Det här är ju asnice ju. Det här är sån skateboardgrej. Det är ju sån här man ska köra skateboarding på. Halfpipe, det är ju riktigt coola grejer det här. Men det var helt enkelt allt från videon. Hoppas ni tyckte det var bra och glöm inte att lämna en stor fet like på den här videon. Och om ni vill se mer så är det bara att klicka på prenumerera. Och förlåt för att jag är sjuk. Mina kompisar sa att jag inte borde spela in en video för att jag är sjuk. Men jag vill spela in videos. Så liksom, jag måste göra det. Så ursäkta mina hostningar och det där. Men det är bara idag, hoppas vi. Så ni får helt enkelt ha det riktigt gött. Så ses vi i nästa video och hej då. Thank you.